Då går vi vidare till finansutskottets betänkande 8, statistik över hushållens tillgångar och skulder. Och här vill jag påminna kammaren om att det för detta ärende delas ett rättelseblad. Ordet går först till Charlotte Kvensel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Under flera år har Riksbanken med Stefan Ingves i spetsen efterfrågat ett register över privatpersoners ekonomiska tillgångar respektive skulder. Likt en olyckskorp ondgör han sig över hushållens så kallade skuldberg. Ett berg som i och för sig finns, men om det sätts i relation till hushållens skuldtillgångar mer liknar en grop. Sverigedemokraterna anser att det finns många anledningar till att redan nu stoppa förslaget om en utredning om statistik över hushållens tillgångar och skulder. Jag ska nämna några av skälen till vårt ställningstagande. För det första anser vi att det är ytterst olämpligt med ett register där det går att koppla samman individer med deras eventuella tillgångar. Banksekretessen ska vi värna om. Allt annat är integritetskränkande. Att öppna upp för att flera myndigheter ska få tillgång till sådan information kan dessutom få förödande följder. Jag är övertygad om att många av oss kommer ihåg föregående mandatperiod där myndigheternas brist på IT-säkerhet lämnade en hel del i övrigt att önska. När ett register inte behövs ska det inte heller implementeras. Riksbanken har sedan några år tillbaka vidtagit flera åtgärder i syfte att minska eventuella risker med en hög belåning i samband med en konjunktursnedgång. Åtgärderna har gjort att tillväxten på lånestocken fallit till sitt lägsta sedan slutet på 2014. Samtidigt har bostadspriserna stabiliserats och Stockholmsbörsen har mer än återhämtat sig från förra årets nedgång. Bankerna tar ett tillfredsställande ansvar för sin utlåning till bolånekunder. Idag kräver bankerna att låntagarna ska kunna hantera en ränta på cirka 7% och dessutom ha kvar att leva på. Vi är långt ifrån en sådan ränta och ingen pratar om dessa nivåer under en överskådlig framtid. Fru talman, hushållens tillgångar överstiger vida hushållens skulder. Det är alltså onödigt att prata om ett skuldberg samtidigt som hushållen har ett enormt tillgångsberg. Även om vi endast tittar på hushållens realiserbara tillgångar, det vill säga vi utesluter pensioner och bostädernas värde, ser vi att tillgångarna vida överstiger den totala lånestocken. Riksbanken har samlat in statistik för 2017 från de 8 största bankerna för att se vilka som har bostadslån. Statistiken visar tydligt att det är hushållen med de största inkomsterna som har de stora lånen. Över 50% av de svenska hushållen hade inga bolån alls och endast 4% hade skulder som översteg 3 miljoner. Lägger man där till hushållens förmögenheter kan vi anta att dessa oftast hör samman med hushåll med höga inkomster. Således bör hushållen klara eventuella räntehöjningar. Om krisen kommer, då är Sverige väldigt sårbart med det höga skuldberget, påstår flera. Men vad vi kan se från finanskrisen som slog till för 10 år sedan är att Danmark, Norge och Sverige, som hade bland de högsta hushållsskulderna i hela OECD, för dem föll BNP mindre än för till exempel Finland, som hade de lägst skuldsatta hushållen i hela Norden. Vad däremot de flesta är överens om är att bibehållen konsumtion är en förutsättning för att minska negativa effekter av en lågkonjunktur. När konsumtionen minskar försvinner jobb, vilket leder till att människor kan inte betala sina bostadskostnader
och måste drastiskt minska sin övriga konsumtion, vilket, förutom den personliga tragedin, i sin tur spär på den negativa effekten i samhället. Genom att fokusera på hushållens möjlighet och villighet att hålla igång sin konsumtion ser vi till att så många som möjligt har ett arbete att gå till. Fru talman! Till sist vill jag passa på att nämna att när väl statistik på individ- och hushållsnivå finns avseende tillgångar och skulder kan en klåfingrig finansminister frestas att återinföra förmögenhetsskatten. Det finns mängder av skäl varför Sverigedemokraterna inte vill se en återinförd förmögenhetsskatt. Ett av skälen passar att nämna här, och det är när skatten ökar minska hushållens utrymme för konsumtion, vilket leder till att företagen går sämre och måste friställa. Arbetslösheten stiger. Avslutningsvis, fru talman, vill jag yrka bifall till Sverigedemokraternas reservation i betänkandet. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till Adnan Dibrani, Socialdemokraterna, framförande. Varsågod. Fru talman, då mitt vatten slut, men det går säkert att lösa sen. Vi ska idag debattera ett betänkande som vi i stort sett är eniga om, alla partier förutom SD, som då precis har framfört att de har en motion emot det här. Jag ska kort säga det att det handlar om är att utskottet föreslår att regeringen ska tillsätta en utredning om en ny statistik av hushållens tillgångar och skulder, och att riksdagen ska tillkännage detta för regeringen. Utredningen ska bland annat grundligt belysa och analysera hur en detaljerad statistik över dessa tillgångar och skulder ska kunna byggas upp och användas utan att den personliga integriteten och personuppgiftsskyddet åsidosätts. Tack. Vad är det då det här handlar om? Varför behöver vi den här statistiken? Fram till 2007 så fanns det detaljerad och individbaserad statistik över de svenska hushållens tillgångar och skulder. Statistiken togs fram av SCB och var en del av underlaget i det som var förmögenhetsregistret och självdeklarationen. Statistiken upphörde i samband 2007 i samband med att förmögenhetsskatten avskaffades och uppgifterna inte längre redovisades i självdeklarationen. I takt med att de svenska hushållens skuldsättning började stiga i början på 2010-talet har frågan om statistik av hushållens ekonomiska ställning återkommande diskuterats här inne och utanför det här huset. Både Riksbank och Finansinspektion har sedan flera år tillbaka efterlyst mer detaljerade uppgifter över hushållens tillgångar och skulder för att myndigheterna ska kunna analysera utvecklingen och vidta rätt åtgärder inom till exempel penningpolitiken och området finansiell stabilitet. Men det är inte bara Riksbanken och Finansinspektionen. Under senare år har även Internationella valutafonden IMF och också Europeiska systemrisknämnden rekommenderat Sverige att bygga upp en detaljerad statistik över hushållens ekonomiska ställning för att kunna analysera och möta de risker som den eventuellt höga skuldsättningen kan innebära. SCB har undersökt om det finns alternativa sätt att samla in den här förmögenhets- och skulduppgifterna, men inte funnit några sådana uppgiftskällor. Bland annat har SCB kommit fram till att man saknar legal grund för att hämta hem de här informationen från de finansiella instituten. Bristen på statistik gjorde att Riksbanken började utreda möjligheten att själv börja samla in detaljerad information och uppgifter om hushållens ekonomiska ställning. Riksbanken valde att inte vidareutveckla det förslag som man tog fram utan lämnade i maj 2019 den aktuella framställningen som vi nu pratar om statistik över hushållens tillgångar och skuldsättning. I framställningen föreslår Riksbanken att det tillsätts en utredning som ska utreda om och hur en ny statistik över dessa tillgångar och skulder ska samlas in och hanteras. Och där skriver man också att både SCB och Finansinspektion ställer sig bakom framställningen. En sammanfattning från Riksbanken säger: hushållens skulder har ökat kraftigt de senaste åren. Skuldsättningen innebär en risk för hela det finansiella systemet. Risker som kan resultera i stora kostnader i form av finansiell instabilitet, produktionsbortfall, arbetslöshet och försämrade statsfinanser. Sedan förmögenhetsskatten avskaffades 2007
saknas uppgifter och kunskap om vilka individer eller hushåll som är högt skuldsatta. Hur stor omfattningen är och hur sårbara de är för störningar i ekonomin. Svenska myndigheter saknar idag lagstöd för att samla in de uppgifter som krävs för att få fullgod och användbar statistik inom området. För att Riksbanken och Finansinspektionen ska kunna bedriva ett krisförebyggande arbete och motverka finansiell instabilitet så krävs enligt Riksbanken detaljerade och individbaserade uppgifter för att kunna skydda de systemviktiga finansinstituten och våra medborgare. Det här är egentligen en fråga som har diskuterats fram och tillbaka under flera år, framförallt de senaste 10 åren då vi inte haft den här datan. Och vi är nu som sagt överens, alla partier förutom Sverigedemokraterna. Och jag hade helst velat ha med dem också. Det är nästan lite synd att de inte finns med. Och visst kan man prata om att det finns problem med att någon kan få tag i de här registren. Vad kan hända? Och det är problem för de här förmögna personerna som då får sina uppgifter läckta och så vidare. Men det problemet har vi i sådana fall inom varenda myndighet som samlar in olika former av uppgifter. Men jag tror att det här landar i grund och botten. Är att Sverigedemokraterna, precis som hon avslutade med ledamoten här, är rätt för förmögenhetsskatten. Och det kan man vara. Det gör absolut ingenting. Vi får ha olika uppfattningar inne. Men det säger mig en sak. När det kommer till att skydda folk där ute så är det viktigare för ledamöterna i Sverigedemokraterna att skydda de förmögna än att skydda de personer som verkligen behöver det. Och det brukar vara de svagaste när krisen verkligen står till. Tack för mig. Tack så mycket. Då finns det inga fler anmälda talare i debatten, därför med anledning av finansutskottets betänkande 8, statistik över hushållens tillgångar och skulder, avslutad.